ju med texten God Bye som Milan-fansen igår tog avsked av den största svenska fotbollsspelaren genom tiderna. Men inte ens hans familj visste att det som samtidigt meddelades var ett avslut på en sällan skådad aktiv fotbollskarriär. Sarò milanista per tutta la vita. È arrivato il momento di dire ciao a calcio, non a voi. Ja, och hur sammanfattar man en sån här karriär egentligen? Det är inte lätt, men jag ska göra ett försök. 1999 då gjorde Zlatan Ibrahimovic A-lagsdebut. Det skedde, som ni säkert vet, i Malmö FF. Samma år åkte klubben ur allsvenskan, men med Zlatans hela 12 mål i Superettan och en tredje plats i skytteligan så tog han dem tillbaka redan nästkommande säsong. Och så här lät det när han var med och gjorde en intervju i TV4 för första gången. Året är 2000. Han är den nya Yüksel Osmanovski och han kommer liksom sin idol från Rosengård. Jag har mycket självförtroende idag så jag vågar ta initiativ och sånt. Det kanske kan påverka det. Är du kaxig? Ja, de säger det. Men ja, jag tror det. Förhoppningsvis vinner skytteligan i Superettan. Sen i Allsvenskan. Ja, lite kax har han allt varit genom åren. Året efter, 2001, då startade Zlatans internationella karriär när det bra av till den holländska klubben Ajax. Vidare sen till Juventus. Han har spelat för Inter, Barcelona, vi har AC Milan, Paris Saint-Germain, Manchester United. Lägg där till Los Angeles Galaxy och sen AC Milan igen. Totalt har han under karriären vunnit hela 32 liga- och cuptitlar. Han har blivit utsedd till årets spelare hela 6 gånger och han har vunnit skytteligan totalt 5 gånger i italienska och franska ligan. I svenska landslaget så är han den herrespelare som gjort flest mål med sina 62 mål under totalt 122 landskamper. Och därmed så har han gett oss flera oförglömliga ögonblick. Träffar den med vänster men skruvar sig mot bortsidan straffområdet där Jakobsson nickar vidare bollen. Slås in i mitten från Albeck, det är Kalabalik i mitten, där är Mellberg, där är Ljungberg, så faller Ljungberg. Och Martin på kom ut och bollen går på mål! I mål! I mål! Det är ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic! Det är inte möjligt! Han klackar bollen i mål! Det är inte möjligt! Det är inte möjligt! 27 sekunder har gått av tilläggstiden. Svenskarna med bollen i straffområdet, Zlatan vänder till höger i straffområdet. Gör något med Zlatan, han var kort in och skjuter från distans i bjordgaven. Nej!
Ja, bilder och mål som kommer att fortsätta vevas genom historien. Det är i alla fall ett som är säkert. Nu har vi med oss Johanna Frändén som är sportjournalist och tidigare lagkamraten Olof Mellberg som numera också är expert och därmed tv-kollega samt tränare. Olof, om vi börjar med dig, du är också nära vän till Zlatan. Vad tänkte du när du såg det som utspelade sig igår på San Siro? Ja, att det väl inte var så oväntat kanske beskedet, men det är klart när det väl kommer så blir man lite nostalgisk och tänker tillbaka på alla minnen. Har du sett honom så där känslosam tidigare? Ja, men det har väl gjort vid några tillfällen. Han har ganska nära till känslorna skulle jag säga vid vissa tillfällen. Och har du haft kontakt med honom sedan han meddelade sitt besked? Ja, jag mötte honom här på förmiddagen. Och Johanna, det var ju många som trodde framförallt i Italien att han skulle fortsätta. Det var ju ett kontrakt där med Monza som fanns i loopen. Blev du förvånad att han faktiskt tackade för sig igår? Ja och nej. Alltså, det känns ju lite Zlatanskt att han dribblar av oss en sista gång, och det var väl det han gjorde här. Det var upplagt för ett precis en sista klubbadress i Italien, men han ville äga sitt eget avsked och att det kanske skulle ligga lite spänning i luften, och hon gjorde det verkligen det. Så att det är klart att det är helt logiskt. Han har ju en säsong bakom sig där han har spelat någon fotboll alls i princip, och kroppen orkar inte längre. Samtidigt så lät det onekligen som att det kanske fanns en utväg och ett år till liksom av äventyret. Så att, lite förvånad, men inte förvånad av sättet som det skedde på. För att Zlatan gillar att överraska, och det är väl hans adelsmärke någonstans. Ja, men det är väl så vi får se det. Olof, vad skulle du säga gjorde honom unik på planen? Ja, det är ju hans otroliga kvaliteter och högsta nivå i alla aktioner egentligen. Jag har aldrig sett något liknande på så nära håll i vad han kunde göra med bollen. Jag kommer ihåg tidigt i karriären. Vi var ute på träningen och stod utanför straffområdet och körde lite avslut på mål. Och han trixar upp bollen och skjuter med låret på ett helt otroligt sätt som jag aldrig har sett innan. Och hårdare och med bättre precision än vad jag gjorde, vilket kanske inte var så jättesvårt. Men det var liksom ett första tecken på att det här är någon som kan göra saker som ingen annan kan på en fotbollsplan. Och det har han ju även bevisat i match senare. Så det är den där kombinationen av fysiken och kroppskontrollen och bollkontrollen och så extremt snabb i tanken. Det var han faktiskt både på och utanför plan. Och Johanna, både du och jag har ju fått den stora äran att följa honom genom många av Europas storstäder. Han är väl också en av anledningarna till att du faktiskt befinner dig i Paris just nu, får vi väl ändå säga, Johanna. Oui. Men du, om vi ska ta hans relation till respektive stad, en viss typ av relation till Barcelona, en helt annan till Parisborna och en tredje till Milanoborna. Vart har han satt sitt absolut starkaste avtryck? Alltså om vi börjar från nutid då, så tror jag att vi kan säga att Milano och Italien i vidare bemärkelse är hans själsliga hemvist på något sätt. Det är där han känner sig hemma, det är där han kan språket, han kan koderna. Tror ibland att det lirar ganska bra också med hans Balkanbakgrund. Det är inte så långt ifrån där kulturellt. Avtryck skulle jag nästan vilja säga att han har satt möjligen störst i Paris. Varför då? Ja, för att det är en mycket mindre liga. De hade aldrig haft en artist av det här slaget som Zlatan var när PSG började liksom att bygga upp mot himlen. Nu har de haft flera stycken, men Zlatan var väldigt ensam om det, och jag tycker det säger mycket, och jag tycker att det förtjänar att upprepas att han var den näst mest omnämnde personen i fransk media det året han kom då 2012 till PSG, och samma år var det presidentval, så det var bara Frankrikes president som låg före honom. Han hade ett enormt genombrott här, och alla, precis alla fransmän visste omedelbart vem han var och så att visst har det
imagen och det han har lämnat efter sig är ju väldigt olika. I Spanien blev det ju inte alls något vidare eftermäle. Men att han har gjort avtryck överallt på lite olika sätt tror jag är liksom det genomgående. Också visar att han är en väldigt mångbottnad, komplex, väldigt tredimensionell person. För att i vissa länder älskar man honom, i andra förstår man honom inte alls. Och i ett tredje land så har man liksom inte riktigt bestämt sig. Jag tror att i Sverige har vi allt det här på en gång på något sätt. Men väldigt, väldigt, väldigt stor och respekterad i Frankrike. En italienare mer än någonting annat tror jag han ses som i Italien. Och det tror jag han känner sig som själv också faktiskt. Tack så mycket Johanna Frändén och Olof Mellberg för att ni var med oss. Vi ska fortsätta prata.